Hej, jag hoppas att ni alla mår bra. Det gör jag i alla fall. Jag får jättemycket frågor utav er angående mitt långa hår. Så att jag har bestämt mig för att jag ska spela in en liten vlogg om hår och hårtips. Den här videon är i samarbete med Hårkontroll. Alla Hårkontrollsprodukter är svenskt tillverkade och de är helt fria från parabener och silikoner. Så det är bra grejer. Mitt första tips till er är att man ska vara snäll mot håret. Så försök att borsta det inte mer än nödvändigt och föna det inte, utan låt det själv torka. Och använd inte värmetänger mer än vad du verkligen känner att du behöver. Jag till exempel, jag gör faktiskt typ ingenting med mitt hår till vardags. Och visst, det är liksom inte helt platt, det är lite smålockigt. Men jag kan ändå tycka att det är lite, ja, det är lite charmigt. Eller det kan ju vara lite tråkigt om det blir perfekt också. Så jag tycker att det är lite härligt när det får vara lite livfullt och naturligt liksom. Däremot om jag ska upp på scenen, då vill jag gärna ha kanske lockar eller plattat. Så då ser jag till att använda ett bra värmeskydd och också en bra värmetång då förstås. När jag tvättar håret, då använder jag ett ekologiskt shampoo och sen så har jag ett mjukgörande balsam. Och så borstar jag håret med balsamet kvar i. Och sen så låter jag håret själv torka, så ingen fön. Och när jag vill vara extra snäll mot håret, då använder jag hårinpackning. Och det senaste så har jag använt Hårkontrolls Deep Intense Hydrating Mask. Och den här är faktiskt bara så himla bra, jag är jättenöjd. Håret blir superlent och dessutom så doftar den jättegott. Typ lite så här kokos. Så att den här kan jag verkligen rekommendera. Och jag skulle nog säga att det här är min favorit utav hårkontrollsprodukter faktiskt. Innan vi säger hejdå nu så vill jag bara passa på att tipsa om att söka till Hårkontrollmodelljakten. Du behöver inte ha så här traditionellt modellutseende för att vara med, utan det är ditt hår och sen din utstrålning som är själva grejen. Så att passa på och sök, det kommer bli jättekul. Om du kommer till final, då kommer du också att få träffa mig på Hårkontroll-event den 7 februari i Stockholm. Så att sök, gör det, det kommer bli jättekul. Jag hoppas verkligen att vi ses. Och så får ni ha en grym dag. Tack så mycket för att ni tittade. Bye bye!